det nu var, så var det för att nationell säkerhet var något kärnstatligt. Det var staten som bar ansvarig. det är det fortfarande. Det är en kärnstatlig uppgift, men det är mycket som ligger utanför den formella staten, det finansiella systemet. Riksbanken är viktig men alla bankerna, och finansiella företag. Ta de försvarsindustriella företagen. Ta telekombolagen, för att ta några helt uppenbara saker som ju är otroligt intimt förknippade med nationell svensk säkerhet för att kunna klara av kriser. Och det här gör ju att det inte minst, som Henrik Landerholm sa, det här nationella cybersäkerhetscentret måste nu lära sig att samarbeta mellan superstatliga och superhemliga saker med privata företag som levererar tjänster som är viktiga för att klara av hela den här kedjan. Det är ganska nytt, ska man säga. Ja, kära vänner, vilka tider. Nu är det nog ingen som missar att det händer saker. Många saker händer också. Ja, uh -huh. tänk vad konstigt det kan bli alltså. Ja, uh -huh. verkligen underligt. Det här. Mm. <laughs> vad ska jag säga? Vi fortsätter lite grann med det här med relationer. Det är en fråga som är viktig om man inte vill vara ensam på jorden. Så det kan vara bra att ta fasta på det. Alltså. Vi pratar ju senast om det här med hur människor värderar, hur deras känslogrundande värderingar ser ut och vilken roll det spelar för Mm. De känslogrunderna, värderingarna, vilken roll spelar de? i de olika för varje individ kanske rent av? Ja. Hur människor tänker, känner och agerar i sina relationer det säger kanske något om relationernas kvalitet. Ja. Det gör ju det. Man kan ju inte känna någon annan bättre än sig själv. Man kan väl säga som så att relationernas kvalitet är inte till någon ringa del beroende av den egna eller den självupplevda utvecklingen. I sig själv alltså. Där någonstans ligger det en stor del i det här. Och Vanliga tecken alltså på goda relationer är tillfredsställelse, gemenskap, glädje, lugn och kommunika god kommunikation och stöd. Andra tecken är kärlek. Conny <går> oh, får spader nu alltså. Kärlek! <går> Ja, så en lösning. Men om individen är ensam om att kunna uppleva sina känslor så måste kärlek vara någonting som skiljer sig mellan individerna. Helt säkert. Ja, så det finns rätt många olika typer av upplevelser i kärleksfrågan. Utan egentligen så måste ju då kärleken vara någon form av dynamik alltså i det här. Och jag, jag föreslår någonstans att eh, den egna upplevelsen av att eh, utvecklas, att självet förändras mer åt det altruistiska hållet, alltså mer av det allmänna goda, det större goda. Det finns ju många Disney-filmer och såna här grinchen och alla såna här grejer. För det här med julklapparna, det, det vet man ju ganska säkert att det är inte så jävla kul och eh, ja, köpa julklapparna till sig själv och sen förväntas att bli överraskad på julafton. Det, det går inte ens i Sverige längre. Nej, det gör ju faktiskt inte det. Ja, engagemang och tillit. Man kan inte lita på någon mer än man litar på sig själv. Nämligen. Kärlek omfattar allt från att eh, gilla till att vara kär till att älska någon. Mm. De där begreppen måste man bryta i rätt så ordentligt. Mm. Och det är helt säkert alltså i det sammanhanget att de egna känslor och värderingar spelar en inte obetydlig roll. Det är helt säkert faktiskt. Ja, engagemang skapar lojalitet, långsiktighet och en gemensam identitet av vi. Mm. Så länge man kommer ihåg att man är ensam om sin egen upplevelse av känslor så ja, så kan vi säga tillit, bjuder inte till trygghet, som gör oss modiga nog att ge andra förtroende. Dessa är alla kvaliteter som kan komma till uttryck i såväl vänskaps-, familje och parrelationer som bekantskaper, professionella och professionella relationer Det bidrar alla till relationernas stabilitet, utveckling och bibehållande. Ja, det är ju det här hela tiden att eh, vad saker och ting egentligen är. Vad betyder orden? Vilken innebörd lägger vi i ett begrepp och varför? Det, det är ju bra att komma ihåg nu alltså. Och tro mig när jag säger att i de här tiderna är det extra bra. Det kan ni vara helt säkra på. Helt jävla förvissade alltså. Ja... Och, och nu börjar det bli närmast komiskt om, om man tittar överlag då i omvärlden och utvecklingen. Det börjar ju bli väldigt tydligt att vi har någon form av roll i det här i Sverige. Och, han, Nigel Farage, sa väl någonting om den det svenska mediala klimatet. Gjorde han inte det? Jo, det gjorde han. Det var någonting att det var inte det minst hårt styrda och kontrollerade? Har det satt någon prägel på befolkningen? Kanske ja, Har etablerade sanningar blivit till genom medierna? Ja. Vad händer när det skiter sig med alla de här etablerade sanningarna? Det visar sig ju vara grusade förhoppningar snarare, hos många snudd på av imbecill natur alltså. Hur går det, går det då liksom? Men grejen är ju det som ni vet alltså. Ledning, vad är det för någonting? Är det upplysning till vidare ledning och upplysning. Mm. Det är ju det det här handlar om. Det handlar inte om att såga av folk. Precis som Donald Trump gör i USA. Det handlar inte om att vinna val. Det handlar om att ena befolkningen. Det finns massor med demokrater i USA som, som tror på det här men kanske inte riktigt har förstått. Det kanske gäller det här med medierna där också. Det kan ju vara så. Och då gäller det kanske i det här läget när vi går från det här västerländska paradigmet. Kanske det gäller att på något vis skapa optik för att människor ska förstå vad det är för någonting som de har varit utsatta för hela sina liv. Mm. Och Vi mänskliga varelser lägger mycket av ja, tid och energi på att skapa och bibehålla goda relationer, inte minst för att hitta en livskamrat. Och, och många lyckas. För en, för en del är det ett svårfångat mål och, och, och relationsforskare har länge sökt efter receptet för vad som är en god relationskvalitet. Ja... Och som sagt, det, det, det kan ju vara lite knöligt det här med, med att vara ekonom och inte prata om det här med vad pengar är för någonting. Så man får titta lite på djupet. Det är oftast i detaljerna som djävulen i oss själva har gömt sig. Vi har glömt, vi har förbesett, Vi har kanske varit för intellektuellt lata. För att tänka efter och värdera. Ja och får följaktligen och värderingar som... Dev devierar i en eller annan omfattning från verkligheten. Mm. Ingen blir fullkomlig, så är inte det. Men det är ju någon strä en strävande här också. Mm. Ja, sökandet efter ingredienserna fortgår och intresset späs sannolikt på genom låga trösklar för att avsluta relationer. Ökad mängd valmöjligheter och av digitala kontaktskapande kanaler. Tre faktorer som triggar varandra. Ja. ja, man kan ju leta hur mycket man vill utanför sig själv. Där vet man inte vad man letar efter egentligen, det vill säga man klarar inte av att bedöma sin ja, självbild på ett adekvat sätt eller kanske Självet ger en annan självbild och den vill man inte tala om. Nej, men det kan ju vara så. Relationer är inte per automatik bra. Nej, det kan man säga. De är aldrig per automatik bra faktiskt. De kräver alltid arbete. Det är konstigt. Mm. Kan man inte bara vara liksom så där som Sen levde de lyckliga alla sina dagar och ingen behövde göra någonting. Men hur, hur blir det egentligen? Blir det inte det väldigt fattigt då eller? Jag vet inte. Det, det känns som att det ligger en viss risk för att det skulle kunna bli lite tunt där. Mm. Det gör det ju. Det måste jag säga. En del relationer är bra och andra är mindre bra eller rent ut sagt dåliga. Så vad är det som man vanligtvis då upplever gör en relation god? Vad är det för tecken på att en relation utvecklas och förblir stabil? Ja, men blir den sta den, förblir den stabil om den utvecklas, då är det ju något annat. Ja, det kan ju bli så att båda parter utvecklas och då blir det ju kanske lite bättre. För det är väl vanligt det där, tror jag, att man upplever att folk utvecklas i olika takt och riktning. Och det, det, det har visat sig då, genom historien, inte alltid vara så där helt lyckat. Man glider isär, säger man. Uh -huh. Men då kanske man inte heller har försökt. Eller sökt, ska man väl säga. Samförstånd. Samhörighet i någon tillräcklig utsträckning. Man har kanske inte genom sin egen självkännedom förmått förmedla var man står och hur de egna känslogrunderna och värderingarna är så att säga betingade. Det kan ju vara en bra grej att tänka på nu. Ja. Och eh, ja, mm. Mm. en relation som bidrar positivt till individens psykiska och fysiska hälsa. Är det någonting att sträva efter? Ja, det kan man ju tänka sig. i En del i alla fall. Och kan vi ens definiera framgångsreceptet för en så komplex företeelses Eh, ja, i någon generell mening kan man nog göra det, men i, i huvudsak så måste det ju vara eh, en individuell fråga i det här. Mm. Och det går ju absolut att uttrycka i, i, i någon form av så att säga, generalisering, men, men ja. Mm. Kanske inte med lika stor framgång på eh, den plats eller i det land där jordens mest mentalt tränade, eller ska vi säga väldresserade befolkning lever. Där kanske man nästan måste ha lite. Ja, vad ska vi säga? Handledning, kanske förvaltningsassistans, kanske? Ja, man vet ju inte. Jag vet inte. Ja, eh, ja. Eh. Sannolikt inte, men vi, vi kan inte heller överge sökande efter sådant som utgör goda relationer. Det måste vi få veta och det måste vi kanske leta någon, efter någonstans. Vad kan det vara någonstans man ska leta? Men till att börja med kan man väl klara ut vad det är man uppskattar och varför. Och vad är det man förväntar sig att omvärlden ska uppskatta hos sig själv och varför då? Där kan man väl sätta eh, eh, ja, startblocken i alla fall. Det, det behöver ju inte vara fel. Ja, och, och mm, eh. sen är det upp till var och en naturligtvis att göra det här valet utifrån vetskapen om relationernas betydelse för och effekt, mm. för och, eh, effekt på oss människor. Kvaliteten på relationer kan utvärderas utifrån såväl tankar och känslor som agerande. Vi tänker vi känner. Vi agerar i våra relationer. Vad vi tänker och känner och hur vi agerar i en specifik relation är tecken på relationens kvalitet, kan man med någon, i någon mening säga. Och, eh, det säger alltså något om hur relationen är, men eh, det kan ju ingen annan än vi själva göra en bedömning av. I så mått. Vi vet ju inte vad någon annan känner. Överhuvudtaget. Det knappt hjälpligt ens alltså. Det kan ju folk se jätteglada och nöjda ut och kanske tänker på helt andra saker som I de uh, är jättefrustrerade, Och ångest och, och deprimerade och allt möjligt. Det behöver vi inte se. Nej. Konstigt. Uh. Ja, det, det dominerande och till synes mest frekvent använda tecknet teoretiskt och väl praktiskt, för goda relationer är tillfredsställelse. Ja, det kan man väl kanske säga också, men, men, men någonstans så är ju inte det här med julklapparna som man har köpt själv så där in i helvete hundra. Det är ju så. Och delaktigheten är i relationen. den kan man väl säga, det speglar ju någonstans den egna insatsen i det här. Och det är klart att många människor har så väldigt många saker gratis eller vad man ska säga, av sig själv. I, i så mått. Och då blir det ju lite annorlunda naturligtvis. Ja, har man inga ord så är det ju väldigt svårt. Alltså Har man inte ord att sätta på sina tankar och känslor, då, då knölar det ju till sig med relationerna. Det är alldeles, alldeles säkert. Ja, så. Och befinner mig, vi oss, eller man, eller vi, oss på kanten av, ja, så att säga, haveriet av, ja, det mesta västerländska hemisfären. Ur ett socialpsykologiskt och kulturellt perspektiv. Ja då, ja, då får man nog ta det säkra för det osäkra och gå på kärnan i det här. Ja, då blir det självkännedomen, självbilden, självbildsrevisionen. Ja blir rätt så viktig. Och eh, vi ägnar ju en hel del tid och energi åt att utvärdera eh, i, i vilken utsträckning vi själva och det vi har relationer med är nöjda med de här relationerna. Givetvis eh, fanns den möjligheten även historiskt, men sannolikt var det och människorna är inte lika upptagna med denna typ av tankeprocesser eftersom möjligheten och alternativen var betydligt mer begränsade på grund av då gällande normer och strukturer. Och det kan man väl säga när, om vi går bakåt i tiden och kollar när industrialismen kom och, och ja, parlamentarismen. Och, så Det var ju liksom upptaget med saker, men man såg ju ganska snabbt till att det här med relationer skulle i alla fall inte bli någon framgångssaga. För ur förmågan att skapa relationer, där växer det naturliga ledarskapet. Och, och det vill man inte för, ja, allt smör i Småland höll jag på att säga, men mm, det vill man inte göra till något jävla allmängods liksom. Så fungerar det inte och så har det inte fungerat. Men nu står vi som sagt vid det hotsteget där människan måste ta ett steg från att bli eller vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli mer intellektuellt emotionellt orienterade. Ja, och det här med gemenskapen då, eller samhörigheten i gruppdynamiken kan man säga. Upplevelsen av gemenskap kan inkludera aspekter som tillit, trygghet, beroende och närhet. Glädje och lugn är två känslomässiga tecken. Så om vi i en relation känner oss glada och lugna och upplever tillfredsställelse och gemenskap så är det ett tecken på en god relation. Jag är säker på att alla ni har sådana relationer. Men som ni också vet i de här tiderna så finns det ju en hel del dissonans inblandat i ekvationen. Mm. Och det är ingen liten fråga som ni själva märker alltså. Som ni själva märker. Men de människorna måste också med. De, om vi ska kalla dem för dissonanta. Det, ja, det är som demokraterna som numera i USA, som numera tycker att det är konstigt med allt det här. Mm. Det är konstigt med allt det där, så det är inte det. Ja, och ja, vad gäller positiva beteenden betonar forskningen alltifrån stöd, hjälp, förståelse och bekräftelse till god kommunikation. Det där med bekräftelsen, är inte det liksom någon form av köpslaga? Ja. Det är ju inte så förvånande att forskningen kommer fram till det, för den är ju finansierad någonstans ifrån. Mm. Även om man för all del kan förvänta sig att det under de senare åren faktiskt har kanske forskats en del på ett annat sätt och med ett annat syfte än att vidmakthålla det här systemet. Det kan man ju tänka på. Ja. Och eh... Ja, samarbete och problemlösning och konflikthantering. Ja, inga relationer är ju starkare än den konflikt man klarar av att hantera. Mm. Och konflikter hanterar man ju genom att kunna hantera sig själv. Ja, just det. Så ja. Mm. Och ja, konstigt alltså hur? Ja skilja på hur, hur relation är kontra vad vi gör eh, som resulterar i att relationen är som den är. Alltså. Mm. Det här konstigt alltså, orsak och verkanssambandet. Mm. Vet inte jag. Men det är klart att om målbilden har varit att tjäna mycket pengar till exempel, bli rik och framgångsrik materiellt sett. Mm. Ja, det spelar ju ingen roll. Vi kan väl säga egentligen om det är materiellt eller inte, men framgångsrik kan man ju kanske mäta lite olika. Vad är framgångsrik då? Är det att göra mest gott för alla andra? Det kan man ju säga är framgång. Mm. Att göra minst gott för alla andra, det kan knappast anses vara lika framgångsrikt. Och så kan man ju dra då de tankarna vidare och se var man hamnar. Ja. Flertalet kvalitetstecken är användbara oavsett typ av relation, exempelvis i gemenskap, närhet och trygghet, bekräftelse, omtanke, stöd och konflikthantering är viktiga både i både vänskap och kärleksrelationer och sannolikt även i arbetsrelaterade relationer. Det här är värdefullt med tanke på att vänskap som den första frivilliga relationen vi utvecklar ger oss möjlighet att träna på och vidareutveckla förmågor som vi även har nytta av i andra och framtida relationer. Ja, det är ju lite så. Läsa signaler. Förstå kanske mer av vilka signalvärden man själv, man själv alltså, projicerar ut på omgivningen i de här sammanhangen. Det är ju liksom rätt så centralt. Och trots svårigheterna med att identifiera distinkta tecken på goda relationers kvalitet så finns det tre aspekter som i sammanhanget förtjänar särskilt utrymme. Alltså. Och, och ja, kärlek är ju lite så diffust. Engagemanget är inget snack om, arbetet krävs. Och, och, och det är bara så. Och tilliten är oerhört central, därför att man kan inte veta vad andra människor tycker och tänker och känner. Man kan bara vara ärlig med sig själv. Och genom att vara ärlig med sig själv eller, så kan man också vara ärlig mot andra. Man kan inte vara annars. Det går inte. att bli pannkaka av alltihopa. Och det primära är nu inte att redogöra för vad vi gör för att dessa kvaliteter ska infinna sig utan hur vi kan förstå de här fenomenen i sig själva. och Det här kan ju bli lite svårt, då med, med kärleken som alla jagar. Om ni kanske tittar på den här – Sommarnattens leende av Bergman. Det handlar mycket om de här olika leendena. Det är ungefär som Pareto. Där, kanske. Mm. Lite grann åt det hållet. Det beror ju liksom på hur lång känsla och linjal man har. Så Hur mycket känslor får man, man uppringa? Och det i sin tur är ju helt värdelöst om man inte får för, förmår att hantera dem intellektuellt. Då blir man ju offer för dem. De skenar ju då. Mm. Det finns liksom inget som sätter stopp då om man inte har någon som helst intellektuell spärr på det där. Och, och De primitiva känslorna är vad de är alltså för organismens överlevnad. Det går inte göra så mycket åt. Alltså. Och... Eh, ja... Ja, konstigt alltså. Kärlek är en viktig källa till livskvalitet och genuin glädje. Ja... ja det är ju vad individen upplever som kärlek som är det centrala i det. Mm. Vad som är kärlek för en person behöver ju inte nödvändigtvis vara kärlek för någon annan. Det, det är ju liksom eh, rätt så centralt då, kan man säga. Och ja, och då är det naturligtvis en, tillika en grund för potentiell smärta då. Som eh, sorg eller som sorg och bekymmer då. Och det finns en upp av teoretiska benämningar på kärlekens olika ansikten. Äkta, sensuell, osjälvisk, platonisk, vänskaplig, romantisk, passionerad, besatt, anknytningsrelaterat, för att nämna några. Det görs även en distinktion mellan älskar, alltså engelska love, och kär, ja, engelska i, in love samt mellan älskar och gillar. Like, alltså. och en del forskare ser de här som olika grader på samma skala, andra ser dem som olika distinkta fenomen. Forskningen är ense då, för vad det är värt, om att kärleken är mångfacetterad. Men oense om vilka och hur många olika typer av kärlek som har Praktisk och vetenskaplig relevans. Och Det är ju en mening för Conny alltså, och, och, som inte tycker det duger att säga kärlek om allting. Va? Allt är kärlek och, och, och så vidare. Ja, Kärlek är en del av alltet. Så, ja, det beror ju på hur man ser på vad alltet är helt enkelt. Ja, konstigt. Och... Jag har till och med till exempel frågats om vänskaplig och platonisk kärlek verkligen utgör kärlek eller om det borde klassificeras som ren vänskap. Jag tycker om sin hund, är det kärlek? Hunden tycker ju om en själv också, oftast. Ja, det är ju konstigt. Det kanske man kanske tänka på. Sådana där saker. Romantisk passionerad kärlek är den typ som i särklass fångat mest, mest forskningsintresse. Även om eh, vänskaplig kärlek och eh, osjälvisk kärlek har fått ökat intresse under senare år. Ja, men någon måste, någonstans måste man nog dra det till att det har med individen att göra det här alltså. Och det blir individens utveckling och glädje i att se andras utveckling som blir en bärande grej i det här. Mm. Faktiskt. Ja, samtliga tre har positivt samband med god relationskvalitet och tillfredsställelse. Kärlek i form av vänskaplighet, intimitet och engagemang har även positiv koppling till relationslängden. Medan exempelvis besatthet och maniskt beroende har negativt samband med både relationers längd och tillfredsställelserna i relationer. Ja, men, men det är ju som sagt en fråga om att lära sig hantera sig själv alltså. De primitiva känslorna är vad de är va? och helt utan kontroll så tar de överhanden. Vi blir som sådana här labradorer, vi äter ihjäl oss eller vad, vad vi nu gör. Så mm. ett sätt att förstå kärlek i termer av de här tre komponenterna då är intimitet, passion och beslut. Engagemang. Eh, ja, intimitet berör känslomässig närhet eh, som värme, kontakt, anknytning, vilket i linje med hur relationsforskningen genere generellt ser på intimitet. Och man kan väl lägga till den där intimiteten. Det är hur, hur kommunicerar man sina egna känslor, tankar och känslor? Vilken respons får man? På det? Vad blir utvecklande? Att får man inga svar kan man ju säga att man inte förmår förmedla vad man menar i tillräckligt stor omfattning. Så kan man ju säga. Det är också helt klart. Och, ja... Man, man får nog nästan tänka sig att... Eh, ja, det här med relationsforskning generellt ser jag på intimitet. Passion, det är en sexuell drivkraft. Ja, Men om man inte får, om man inte får den sexuella, sexuella drivkraften under kontroll Ja, då blir det ju åka av naturligtvis då, då händer det massor med grejer. Ja, som behöver inte bli så bra på lång sikt. Nej, det blir lite hur som helst det där. Ja. Det kanske inte passar in i något socialt mönster som är långsiktigt hållbart för varken individen eller samhället. Och det, det kan vara bra att tänka på det alltså. I, i de här sammanhangen. Även om passionen är den sexuella driv, drivkraften så men vad är relationen värd utan passion? Mm. Det är ju konstigt, alltså. Och, och Den måste ju utvecklas för att fortleva. Annars dör den av. Det är inte så jättesvårt att förstå, faktiskt. Nej. Beslut handlar om att aktivt välja den andra parten och långsiktigt engagera sig i att bibehålla relationen. Och det, det kan man väl säga. Det är väl rimligt också. Men varför går man in i relationen? För att ska ta slut? Och vill man ha relationen, då får man väl göra vad man kan för att vidmakthålla den. Men så kan man ju som sagt ha olika bevekelsegrunder för den här relationen. Man kan tycka att andra människor har ett tilldragande intellekt och känslodispositionen och behöver ju för den skull inte uttryckas i sexuella termer. Eller passionerat. Beroende på hur mycket eller lite som finns av de här tre komponenterna så har åtta typer av kärlek definierats. Alltså, romantisk kärlek har en hög grad av intimitet och passion men låg grad av beslut. Förälskelse, kärlek vid första ögonkast, har hög grad av passion, men låg grad av intimitet och beslut. Vänskaplig kärlek har hög grad av intimitet och beslut, men låg grad av passion. Vanligt i långvariga partnerskap där den sexuella attraktionen har avtagit, men kärleken består. Och det är klart att behålla huset och bilen och hunden och allt det här Spelar en roll i det sammanhanget? Alltså. Ja. ja det, där, det, det här kan man ju liksom hålla på med hur mycket som helst eftersom... Eh, ja, det, om kronan på verket är den fulländade kärleken eh, som har en hög grad av samtliga tre av de här komponenterna. Eh, ja, Det är säkert den kärleken som många drömmer om. Men Då måste man kanske förstå delarnas innehåll eh, för sig själv och hur eller vilken roll det spelar för vilka signaler man faktiskt skickar ut. Ja... Ett viktigt budskap om kärleksforskningen bidrar, ja, som kärleksforskningen bidrar med är det faktum att kärlek kan ha många olika skepnader. Ja, vi visar kärlek på olika sätt. Ja, så är det ju. Det, det, så är det. Mm. Och engagemang har ju alltså central betydelse i relationer. Hur mycket stoppar vi i och varför? Med vilket syfte? Varför har vi relationen? Vad är det vi vill uppnå med relationen? Egentligen. Man kan väl säga så här om syftet i den egna utvecklingen. Då är man halvvägs på väg i alla fall. Om man lyckas sen, ja, då är man i mål. Mm. Man berikar andra genom att utveckla sig själv, utveckla sig själv. Det kan man säga. Så är det. Ja. Och det här med, med liksom att känna en tillfredsställelse. Vad är det man kan bli tillfreds med egentligen på lång sikt? Om det inte är roligt att vara ensam på jorden så kan det nog bara vara något annat. Mm så kan man väl säga också. Det är en fingervisning om vilket, vilket håll vi ska gå åt alltså. Och ja, eh, engagemang finns ett, in, finns ett inneboende dilemma. Det handlar om beroende. Att göra sig beroende av en annan människa. Med andra ord, för att utveckla en relation med hög grad av engagemang behöver man riskera att göra, göra sig beroende av den andra. Och då gör man samtidigt i sig sårbar för sorg och smärta som kan uppstå vid ett potentiellt avvisande. Ja. Att engagera sig seri seriöst kan därmed kännas både stort och skrämmande. Ja. ja... Det är ju inte så att man ska lägga termerna på bordet med vem som helst när som helst. Alltså, så är det ju inte, men även om det underlättar att göra det kanske. Men då blir det väl kanske lite mycket att ta in på sina håll. Mm. Så. Men man står ju trygg själv, det gör man ju. Så är det. Och sannolikt förstärks detta dilemma av normrelaterade samhällsförändringar, som att äktenskapets konstruktion ifrågasätts och att relationella arrangemang som Brands with benefits blir allt vanligare. Mm. En ökad önskan om självständighet i relationer samt vetskapen om att vi kan må bra trots att vi inte har en engagerad relation i termer av sambo eller partnerskap. Ja... Ja det är ju lite grann det där att en relation blir väl egentligen aldrig riktigt bra om man inte klär av sig själv ordentligt naken alltså. Då, då blir det ju lite jönset, Faktiskt. Det blir lite halvteater. Och, och där ligger ju liksom det stora dilemmat. Någonstans. Och det beror ju i sin tur på det, att folk inte har någon större koll på vad fan de är för någonting. Egentligen. Vad är deras självbild? Hur ser man på sig själv? Hur fungerar det här? Det är lite så där. Mm. Tveksamheter kring den andra partens engagemang. Ja, minskar det egna engagemanget och ökar risken för relationens upplösning. Och ömsesidigheten är central, alltså. Mm. Men i det måste man också förstå att människor är olika. Vad en person upplever som hundra procent, det kanske bara är 5 procent för en annan individ? Mm. Och återigen så måste man börja med sig själv. Vad har jag liksom... Hur har vägen hit sett ut i den här relationen? Vad har jag gjort för någonting? Vad har det fört med sig? Vilka konsekvenser? Vilka förändringar? Hur har det påverkat mig? Hur har det i sin tur lett till hur jag har påverkat omgivningen? eller andra parter i relationen och så vidare. Ja. Ett tecken på engagemang är långsiktighet. En mental föreställning om att relationen kommer att fortgå. Långsiktighet visar sig bland annat genom att ja, man har gemensamma planer. Mm. Men då vill det jävlar till att de planerna inte befinner sig i den filosofiska materialismens rike. Det ska man ha glasklart för sig. Mm. Ja, och det kan vara minst lika viktigt ja, som det individerna historiskt har investerat och byggt upp i relationen. Mm. Hur ser vi på oss själva? Hur tror vi att vi ska se på oss själva framgent? Det är en bra fråga att ställa sig. Hur vill vi att vi ska se på oss själva? Mm. Gud förbjude, hur vill vi att andra ska se på oss själva? Det är yttre, det. Mm. Vad kan vi göra? För oss själva. Som gör det bättre för andra. Det är en bra tumregel alltså. Och man, man får nog vara lite så där svensk om man, man och därför blir det väldigt annorlunda nu i det här läget. Det, det ska man väl säga också. Och... Det här med tillit och, och det är en essentiell kvalitet i alla typer av relationer, både privat och professionellt. Och, och i professionella sammanhang brukar man ändå säga så här att förtroende, är bra och kontroll är bättre. För man vet ju det att tillfället gör tjuven i den meningen och kan någon sko sig så gör de det. I den filosofiska materialismens rike. Och det är ingenting att bli förvånad över i något som helst sammanhang, alltså. Ja, eh, vi blir modigare när vi känner tillit. Vi, vi känner att vi har ett forum eller en grupp eller en individ som vi har relationer med, som vi... Ja. Det står liksom fast. Det står fast. Men det finns där samtidigt en dynamik som har rört sig över en tillräcklig tid för vi ska uppleva att den tål belastning. Den står rycken helt enkelt. Ja. Och ja, modigare i fråga om att ge andra förtroende. I brist på tillit händer det motsatta. Vi tar avstånd och undviker närhet vilket kan vara tärande för individerna och förödande för relationen. Till, tillit, kan, tillit kan beskrivas som en villighet att utifrån en positiv förväntan göra sig sårbar i relation till en annan persons eh, intention och agerande. Ett känslo och tankemässigt tillstånd i relationen till en annan specifik individ och tillit som mellanmänskligt fenomen bygger på ömsesidighet, åtminstone ska behålla, bibehållas på längre sikt. Ja, det räcker sällan med att en av oss känner tillit och ja, det behöver gå åt båda hållen. Mm. Faktiskt alltså. Och det handlar om att ha tillit till alla den andra kan Ja. Vill och har ett gott syfte med sitt handlande. till att den andra fattar kloka beslut. Omdömesgilla. Ja. ja det blir ju lite grann det där återigen. Alltså, vad finns vi i det här? Och, och vilken roll spelar vi i våra liv? Spelar vi någon roll i våra liv överhuvudtaget? Eller bara är vi någonting? Ja. Det där är ju lite... Svårt kanske. Eh, ja, vi skulle kunna se tillit som ett val. Mm. Men varför ens behöva ha tillit egentligen? Den enda vi behöver lita på är ju faktiskt oss själva. Det är ju så. Det är ju inget annat. Och sen handlar det om kommunikation. Alltihop. Ja, kära vänner, det är mycket nu. Det är den tionde dessutom. Juli 2024. Det är mitt i veckan. Det är piglördag. Det är dags för ett piglördags-onsdagsmys. Så Ja. Fantastiskt! Största av tack som alltid för att ni utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Ja. Den håller på. Det märks. Det märks. Det största av tack för gåvor och Patreon. Att ni fördjupar på Karl och att ni hakar på Telegramtjänsten. Blev jag just blockerad? Jag fick en massa skyltar om att jag var blockerad. Jag över ...använde en funktion. Det fick jag igår går också. Mm. Vad sa Donald Trump? Akta dig aktar Akta dig. Mm. Jag vet ju inte. De har ju servrar i Sverige, Facebook, har jag hört. Ja, mod Olofsson, va? Hon med Granholm där, Jennifer. Mm. Med bussarna, elbussarna. Samarbete med SEA. Ja, ABB. Mm. Ja, vad vet jag? Vad ska en flicka göra? Ja, det kan man säga. Jaha, och Chuck Schumer, senatorn där i USA. Han har väldigt bråttom nu, alltså. Mm. Han försöker fälla eller få dit eller slå i folk att Donald Trump gjorde bara inofficiella saker under hela president perioden där. Så det försöker han åtala dem för det. Mm. Kommer folk gå på det där? Det kommer de inte göra. Nej. Det kommer de inte göra. Ja. Zelenskyj, han har också bråttom nu. Han begär handling före det här valet. Ja, Schumer har bråttom. Tänk om de inte kan fuska då? Eller rättare sagt, de får fuska om de Låt bli att Donald Trump sagt men, men de får ju fuska. Mm, och får de ta konsekvenserna av att ha fuskat också? De kommer få ta en massa konsekvenser i övrigt så. Vem vet? Det spelar kanske ingen roll. Hit eller dit kanske ska visas, kanske ska bildas optik för att människor ska förstå vad det är som händer. Omvärlden kan inte invänta resultatet av det amerikanska presidentvalet i november innan man vidtar åtgärder för att stoppa Rysslands anfallskrig mot Ukraina, så alltså då, som är på plats i samband med NATO-toppmötet i Washington på tisdagskvällen. Det är dags att skriva, stiga ut ur skuggorna och, och med kraft fatta beslut om att agera och inte vänta till november eller någon annan månad för att skrida till verket. Nej, det är ju konstigt alltså. Faktiskt. Och ja, vi hoppar till det lilla kanske så där. Det är en gammal följetong det här som ja, har cirkulerat i Sundsvall en evighet alltså. Och, och man undrar ju då när det blev så här. Vad, vad, vad hände egentligen med de här ursprungliga ansvaret? Då? Ja, det jag. Jag vet inte. Och, och det handlar om att ett, ett, ett okänt antal eh, gifttunnor har man slängt på botten i, i inne i stan mer eller mindre, alltså i Sundsvall, i vattnet där. Mm. Men, men, men till, saken i någon mån hör väl då att det är kvicksilver i de här tunnorna och eh, det är ett jävla kattrakande kring det där. Och, och har varit i en evighet har det här fördröjts då och tre företag har ju pekats ut som ansvariga för dumpningen av 23 000 tunnor. 67 har det varit ett tag och det är lite olika där men det vet vi ju inte. Och nu, nu frias ett av de här företagen för av domstolen då. För att ha gjort en lilla, ja, i slutändan är det antagligen skattebetalarna som får stå för notan säger Jörgen Berglund, moderat. På 50 60-talet dumpades tunnorna med kvicksilver på havsbotten i farvattnen utanför Sundsvall. Det brukar kallas en tickande miljöbom. Om tunnorna rostar sönder och innehållet läcker ut kan det få allvarliga konsekvenser för djur och natur och människor. Havsbotten där tunnorna ligger måste saneras. Men frågan är hur, och om man försöker bärga de rostiga tunnorna, kan de spricka och innehållet kan spridas i havet? Ett alternativ är att täcka över dem på något sätt och kapsla in dem och, och säkra dem på havsbotten. Det måste ju vara jättetoppen för havsmiljön. Mm. Eller kanske inte så. Nej. Kanske inte så. Hur är det egentligen? Är det tungt det där kvicksilvret? Ja, det är 13 gånger tyngre än vatten i alla fall, så, så det lär ju inte flyta upp. Om vi säger som så. Det finns ju inte. Nej, utan det verkar mer, röra, de måste väl röra sig neråt då det där. För det är ju en detalj med Sundsvallsbukten eller, Sundsvall, eller vattnet utanför där. Är det det enda som ligger där tro? Nej, det är ju inte det. Det ligger ju annat på botten också. Där. Det talar man inte om. Är det ett miljöproblem? Kanske är det miljöproblemet något helt jävligt mycket större. Mm. Det måste väl ändå vara så att de här tunnorna sjunkit ner lite i det där sedimentet. Det där sedimentet består av... Jaha, restprodukter. Mm. Ja, ja. Är, är det några... Kan det vara blekmedel och sånt där? Mm. Mm. Det där är nog inte riktigt vad det ser ut att vara bara. Men det är nog ett bra anslag för att. Ta tag i den här frågan. Vilka var det som grundade SCA förresten? Är det samma som var i botten på de andra tre, tror jag. Mm. Ja, Den bolagskonstellationen finns ju kvar i alla fall. Kan man ju säga. Mm. Faktiskt. Saneringen kommer att bli mycket kostsam. Enligt den förberedande kartläggning som måste göras av tunnerna och miljöriskerna beräknas den beräknas kosta på 30 miljoner. Då har inte själva saneringen börjat ens. Alltså. Och frågan är vem som ska betala Länsstyrelsen i Västernorrland har utrett ansvarsfrågan i många år och, och för drygt två år sedan pekar man ut tre ansvariga företag. Bygglim i, i Sverige, Fortum och Innovin. Eh, det är inte de tre företagen som en gång i tiden dumpat tunnorna, men fabriken finns inte längre. Nej, jag tror det är, heter något annat det där. Ja, det ligger någonstans längs djungarna också, så det är fortfarande tror jag. Men enligt Länsstyrelsen har de tre företagen tagit över delar av fabrikens verksamhet under åren som har gått, sedan dumpningen och, och liksom det juridiska ansvaret. Och för två år sedan bestämde man att ett av företagen, Bygglim då, i Sverige skulle utföra kartläggningen av tunnorna för 30 miljoner kronor och sedan ta hjälp med betalningen av de andra två företagen. Men Bygglim i Sverige vägrar att överklaga beslutet till Mark och miljödomstolen. Eftersom Bygglim varken har genererat innehållet i tunnorna eller dumpar dem i havet anser vi att länsstyrelsen det är fel. Och ja, har Maria Smeder Nykvist på Bygglim i Sverige sagt tidigare till Sundsvalls Tidning. Nu två år senare har Mark och miljödomstolen till slut avgjort tvisten. Bygglim frias helt från ansvar. Ja, det går inte så här långt efteråt att bevisa att just det företaget bär det juridiska ansvaret för avfallshanteringen. Avfallshan är konstigt alltså. Ja, Det har egentligen inte bidragit till föroreningen. Bygglig med visserligen verksamhetsutövare men de har egentligen inte bidragit till för föroreningen säger Margit Åkerblom, chefsrådman vid domstolen. Det betyder att Länsstyrelsen är tillbaka på ruta ett. Över 60 år har gått sedan dumpningen och trots åratal av utredningar har man fortfarande inte kunnat peka ut någonting. Det verkar systematiserat på något vis. jag vet inte Institutionaliserad korruption kanske? Jag vet inte. Nej. Och hur länsstyrelsen ska gå vidare efter domen är oklart. De ansvariga tjänstemännen gick på semester redan innan domen och de har inte gått och nå för en kommentar. Tunnorna måste tas upp och eller åtgärdas på annat sätt, säger Jörgen Berglund. Ja. Och resten av det där som ligger där nere då, som inte har med det här att göra, men som kanske har med det vet jag. Pappersmassa att göra. Vad ska vi göra med det då? Mm. Ja... Och den notan blir väl stor? Eller är den inte det? Mm. Man kan säga att det som går att plocka in för staten i de sammanhanget som kommer att stå för fiolerna här, är det nog lika bra att plocka in. Mm. Ja. Flera politiker i Sundsvall har tidigare engagerat sig i miljöskandalen. Däribland då den här Jörgen Berglund. Mm. Han är inte förvånad över domstolens slutsats. Att inget ansvar går att utgräva så här långt efteråt. Ja. Men det som gör det extra komplicerat är att dumpningen inte var förbjuden när den skedde. Det här är gamla miljösinner som dagens skattebetalare antag antagligen förstår för. Ja. Under tiden som alla utredningar görs så företag och myndigheter fortsätter att gräla om vem som är ansvaret har tunnorna börjat rosta och det börjar bli bråttom att agera. Men saneringen blir kostsam och ingen vet när den kan ske eller vem som ska utföra den. Ja, oh. konstigt alltså. I slutändan måste ju de här tunnorna tas upp eller åtgärdas på något sätt. Ja, oh, konstigt. På 50 och 60-talet tillverkade Stockholms superfosfatfabrik AB vinylklorid på Stockviksverken. Stockviksverken och superfosfatfabriken, det är där man tillverkar ja, Eller superfosfatfabriken ska jag säga, det är ju där man tillverkar tungvatten för övrigt, som ni kanske att talas om. Vinylklorid är en gas som ibland används för framställning av plast som bindemedel i färg och lim. Vid tillverkning uppstod ett avfall som innehöll kvicksilver, ett av de allra farligaste miljögifterna som kan ge på hjärnan och det centrala nervsystemet. För att bli av med avfallet blandade man kvicksilver med betong och hällde det i tunnor. Tunnorna lastades på fartyg som transporterade andra varor från Sundsvall och dumpades sedan helt enkelt i havet. Det var lagligt på den tiden när miljölagstiftningen inte satte stopp för sån hantering. Fram till 64 uppskattar Länsstyrelsen i Västernorrland att omkring 23 000 sådana tunnor dumpades i havet. Sedan föll saken i glömska under många år. Ända fram till 2004 då Länsstyrelsen fick upp ögonen för föroreningarna och började undersöka vad som egentligen hade hänt med tunnorna. Ja, Superfosfatfabriken där, det var ju en, en verksamhet, alltså. Ända bak på 30-talet skulle man väl kunna säga. Mm, kopplat till Norsk Hydro och allt det här vanliga. 2006, eh, permaskand eh, finns i faggorna där också, kan man väl säga. Ja, fast där det ligger, där var ju den här mystiska gummifabriken då, eller gummiforskningsinstitutionen. Ja, de gjorde membran till flygplans Ja... Och 2006 hittade man 30 000 tunnor i havet och efter det kunde ett fartyg lokalisera omkring 3600 tunnor. Ja, men 30 000 plus 3600, det blir alltså 23 000 då. Mm. Och, och, och resten har ännu inte hittats. Ja, dykare har upptäckt att några av tunnorna har börjat rosta sönder. På några av dem är stora hål. Konsekvenserna för djur och natur kan bli förödande och kvicksilver börjar läcka ut i tunnorna ses som en tickande miljöbomb. Ja, hur är det här egentligen? Jag vet inte. Mm. Jag tror att resten av sedimentet där i... Ja, viken där eller... Jag tror att det är mycket värre. Den Där nere vid Svartvik ser det inte konstigt ut. Där. Det ser upp, ända upp i skogen är det alldeles svart. Man nästan kan lukta lite kreosot i miljön, liksom. Ja. Och som sagt, ja. Kvicksilver har en densitet på, på 13,5 ton då per kubikmeter. En smältpunkt på minus 38 grader och en kokpunkt på 356. Mm, dålig värmeledare men en bra elektrisk ledare. Ja, jag vet inte. Det känns som en sån där befinner sig långt ner under ytan på jorden. Mm. kanske de söker sig hem. Mm. Men, men om här, de här har sjunkit ner i det här bottensedimentet då? Och, och man måste ta bort det här bottensedimentet först? Då kan vi snacka om betalt. Ja, då kommer det kosta. Mm. Faktiskt. Ja. ja. Det blir ju väldigt speciellt det där. Mm. Men vi kommer tillbaka till Sundsvall som vanligt. Ja. Och den här Nebensa heter han, va? Mm. Eller Nebensia heter Han, han har hållit tal i FN. Där, va? Han är inte så imponerad av den här situationen med Ukraina, tror jag. Det är han inte. Nej. Jag vet inte. Ja. Det är konstigt, alltså. Mm. Men, men, det, det, det är som det är, alltså. Mm. Och, och vad han säger då, det, det står ju naturligtvis inte i svenska medier så där. Och, och det är ingen tvekan, säger han, om att ukrainska ledarskapet kommer att använda dagens situation som en pretext för att strunta i vad befolkningen egentligen tycker och tänker och vad faktiskt hela världen snart tycker, med en fredlig lösning. Ja... Nej, men det är väl liksom själva prylen. Det här ska ju skapas optik och, och det här skulle jag aldrig gå att göra utan att ha ja, åtminstone reella hållhakar på Zelensky. mm Så är det ju. Och, och Joe Biden vill ju ha betalt, så att säga, nu. Va? Mm. Men det är ju enklare att få till den här nomineringen nu i Jul här. Och, och så är det lättare att lyfta den på 25 sen då. Och, och då blir det väl kamelen och en till då ska vi gissa på att det blir Hillary först. Men så kanske man gör Rokad på den där när det kommer lite närmare valet då. Och, och tar in Big Mike. Men det får vi väl se. Det kan ju vara så att man tar in baracken på andra eller på bänken där då. Mm. För då är, han har han inte. Han blir inte vald då alltså. Han åker på biljetten bara. Mm. Men det, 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 det verkar inte så troligt. Jag tror inte det faktiskt. Jag tycker det blir jättebra som sagt hela tiden. Det, ja, dröm, dream team alltså. Mm. Big Mike och, och Hillary liksom. <laughs> och, och när det håller på att bli krig. <laughs> ja. Och sen får, när de inte får stopp eller på det här på, på, de klarar inte av att skaffa tillräckligt stort våld för att få hem det här. De torskar ändå. Ja. Oh. Och, och då blir det cyberattack. Mm. Så kan man tänka sig att det kan utvecklas. Oh. Ja, det får vi se faktiskt. Det är väl olika, skäl, eller olika, så att säga case. Ja, och de vill ta bort ledarskapet för Europeiska rådet från Ungern då på grund av Orbans ansträngningar för att avsluta konflikten i Ukraina. Och politiker och, ja, hänvisar till ja, europeiska diplomater som skri och skriver att spänningarna kring det ungerska presidentskapet har ökat sedan, sedan regeringens första dag. Alltså en av anledningarna är att blockera köp av vapen till Ukraina. Ja, det är osannolikt att Bryssel omedelbart kommer att kritisera Ungern för Orbans inställning, men analytiker hävdar att det finns mekanismer som kan beröva honom presidentposten enligt materialet. Politikerkällan Politiker sa också att om diplomater visar beslutsamhet och reagerar på lämpligt sätt på Orbans politik så kan Ungerns ordförandeskap i EU-rådet upphöra inom några veckor. Ja... Men det passar väl i bra i anslutning till det amerikanska presidentvalet? Mm. Jag vet inte, det verkar vara som att EUs ja, i sin nuvarande form och tappning, Nato... Mm, Israel kanske? Jag vet inte. Ja. Mm. ja. Det där är ju som det är, alltså. Och, och för att stärka demokratin är det mycket viktigt nu att skära av vissa staters rätt att uttrycka sig och agera innan den offarna Åh det var inte så. Nej. Det var Ian som hade fel när han började skriva den. Ja... Och Rysslands militära äras dag, alltså dagen för den ryska arméns seger under Peter den stores befäl över svenskarna i slaget i Poltava 17. 109 firas den 10 juli i enlighet med Rysslands federala lag. Ja. Rysslands dagar av militär glans. Ja, ja. Och. Det är ju väldigt speciellt alltså nu med de här historiska exposéerna man knyter samman. Tiden ända bak från länge sen till... Ja, framåt alltså. Hur det här går att läsa ut nu. Mm, mellan raderna. Ja. Faktiskt. Mm. Labour ärvde Storbritanniens sämsta ekonomi sen andra världskriget, säger Financial Times. Ja, och vi står inför arvet från 14 års, eller 14 år av kaos och ekonomiskt, ekonomisk, en ekonomisk ansvarslöshet. Jag har gett avdelningstjänstemän i uppdrag att ge en bedömning av tillståndet för våra utgifter så jag kan förstå hela omfattningen av problemet, säger finansminister Rachel Reeves. Hon tillade att under åren av konservativt så är det försenades reformer i ekonomin eller genomfördes inte alls. Och nu när den nya budgeten utarbetas måste regeringen minska statens utgifter och höja skatterna för befolkningen. Övergången till ekonomisk tillväxt kommer att kräva reformering av det sklerotiska systemet för regeringsplanering, skriver Financial Times. Kan det vara så att det här är större än så? Kan det här vara så att det här valutafinansiella systemet har varit dysfunktionellt redan från start. alltså. Ja. Det här med centralbanker... Ja. men Det är ingen dum idé egentligen, så, men det ska helst inte... Ja. Det ska inte vara styrt på det sättet. Det ska ligga under befolkningen. Mm. Och Det ska vara öppet och transparent. Mm. Det kan ju vara bra att mm, tänka på. Och höjda skatter. Ja. Kanske inte behövs några skatter. Det går med tariffer. För att försörja staten. Mm. De men det här att man skeppar ut landet, där man exporterar naturtillgångarna. Det är landet ju, rent fysiskt. Mm. Och sen då? Kan de skeppa iväg hur mycket som helst i gruvsammanhang? Det går bra liksom. Det blir ett stort jävla hål bara till slut. Ja, det är ju konstigt. Kära progressiv media och opposition. Förlåt jag överlevde och kom tillbaka. Eh, till gav den slovakiske premiärministern Robert Fico som officiellt startade sitt arbete efter mordförsöket ska det väl vara antar jag. Då. Men eh, jag vet inte. Är det mordet eller mordförsöket? Mm. Var det en decoy? Aha. Kanske, jag vet inte. Ja, någonting är det säkert. Ja. Och, och Kreml håller kategoriskt inte med Seouls ståndpunkt att Ryssland måste välja ett av de två Korealänderna där. Det här konstaterades av Teskov som noterar att Ryssland anser att det är nödvändigt att bygga förbindelser med både Nordkorea och Sydkorea. Men Seoul är fientligt inställt till Moskva och ja, det gick med i de antiryska sanktionerna så det är svårt att bygga sådana relationer med sådana, eller förbindelser med sådana ska jag säga jag får inte bara prata om relationer. Mm. Den sydkoreanska presidenten uppmanade tidigare i Ryssland att göra ett val mellan de två koreanska länderna där och sa att militärt samarbete mellan Ryssland och Nordkorea utgör ett hot, ett tydligt hot och en allvarlig utmaning för fred och säkerhet på Koreahalvön och Europa. Moskva håller inte alls med om ja, ett sådant tillvägagångssätt. Förespråka att bygga goda relationer med alla, betonat Peskov. Mm. Men hur är det med den här Koreagrejen då? Själva upptakten till det kalla kriget. Jag känner mest på det kalla kriget då? Mer om vad de kände på sin egen förbättrade affärsmoral enligt vissa är till och med. Mm. Morgan founder, Han tyckte inte så mycket om de där. Nej. Nej. De skulle man inte ta döma efter deras ord. Man skulle döma efter deras handlingar. Det är samma som i Sundsvallsbukten alltså. Tänka här. Mm. Eller det i verk. Det verkar vara liksom lite, lite grann över hela världen det där. Men ingen har upptäckt det, konstigt nog alltså. Eller också har ju någon upptäckt det där och det här är en stor teater alltihopa. Ett folkbildningsprojekt kanske grundat på en amerikansk stingoperation. Och det är mycket mer omfattande än vad vi någonsin har kunnat föreställa oss. Ja... Märkligt. Och Ukraina arbetar på att få tillstånd från USA att skjuta mot flygplatser på Rysslands territorium, enligt då Ukrainas utrikesminister Kuleba. Vi kommer att arbeta på en annan lösning som inte är direkt beroende av Nato utan beror på USA och, och, och det kommer att diskuteras under kontakter med amerikanska tjänstemän och några av våra närmaste partners sa den ukrainske diplomaten. Och då är det ju tur att vi har sådana här DCA-avtal och dessutom har gjort det här klart det här med den här fina proposition 74. Mm. Ja, det är inte som upplagt för det ska beskrivas någonting. Det ska inte bli någon form av, av final på det här så småningom. Ska vi gissa på att det blir en spännande höst? Ja, jag tror det faktiskt. Och ja, det kommer att diskuteras under kontakt med amerikanska tjänstemän och några av våra närmaste partner, sa den amerikanske diplomat. Det handlar om användningen av tillverkade långdistansmissiler mot militära flygfält i Ryssland. Och vi naiva människor trodde att Ukraina är ett självständigt demokratiskt land som bestämmer sina egna handlingar. Det är ju konstigt Eller hur det blev alltså. Ja. Mm. Undligt alltså. Och Blomberg, Saudiarabien, hotar G7 genom att göra sig av med europeiska värdepapper eh, om ryska tillgångar, frysta tillgångar beslagtas. Även om det inte direkt sa vilka länders värdepapper som var i riskzonen skulle Frankrike troligen drabbas mest, sa källorna. Ja, jag, jag har ingen aning, men det kanske är så. Det kan ju vara så. Mm. Märkligt, märkligt. Faktiskt. Landets finansdepartement har uttryckt motstånd mot idén i vissa G7-länder. En källa beskrev det som ett beslöjat hot. Saudierna nämnde specifikt de skulder som utfärdas av det franska finansministeriet. Mm. Men de vet ju inte hur mycket... Ja. Vad betalar de med för de här franska värdepapperna? Det kan ju vara amerikanska värdepapper, för det har de ju haft rätt mycket av. Ja. Oh. Faktiskt. Mm. Och, och vad skulle kunna hända då om det blir stök på FX-marknaden för dollarn? Jag vet inte. Oh. EU fruktar en dominoeffekt om andra länder följer Riyads exempel. Dumpningen av europeiska tillgångar kommer att orsaka en storskalig kris i Europa som redan lider förluster efter införandet av sanktioner mot Ryssland. Det är ju märkligt hur det här slår fel hela tiden. Det är det inte det? Det blir ju liksom bara värre. Och MBS som har... Ja, de gör high five med Putin och som Donald Trump säger, ja, prinsen vet ju inte ens, eller över king kanske han sa, ja, han vet ju inte ens hur rik han är. Och det är klart han inte vet det eftersom de inte behöver redovisa mycket amerikanska statspapper. Det är alldeles säkert att de har fått amerikanska statspapper som inte redovisar redovisade någon annanstans heller. Det finns liksom en extra mängd där som går att använda fast man inte kan det. Ja, konstigt. Mm, det där är speciellt alltså. Ja, eller hur man ger ett erbjudande som inte kan eller bör motstås. Det kan man ju säga. Men, men ja, och han där... Ja, han primgubben där... Vi ja. kommer tillbaka till det där. Han var ju på Ritz-Carlton i Riyadh. Mm. Och kom ju ut efter 435 dagar. Mm. Undrar vad han, vilka eftergifter han gjorde. Ja... Ja, och när den djupa staten märker att den inte kan vinna i USA genom valfusk då eh, trots sin, alltså eller vår då, eh, nya drömbiljett. Om det skulle bli, ja, så att säga. Mm. Big Mike och Hillary. va, vad det vore mumsigt. Det vore rätt bra med Kamala och Hillary också, är inte har helt fel. Ja, men, men Obamas måste in i det där. Så det, hur de ska göra det återstår väl att se. Amerikanerna är i alla fall är oroliga för den ryska satelliten Kosmos 2553 och att den kan förstöra internet och kommunikation och navigering. Den mystiska militärsatelliten då har uppmärksammats av den amerikanska kongressen, skriver Washington Post. De tror att det är Rysslands svar på militariseringen av rymden. En satellit med en kärnladdning ombord som roterar i en högre omloppsbana 1900 kilometer från jorden. I en explosion kommer den att förstöra västerländsk underrättelsetjänstkommunikation och gps-satelliter. Kongressledamöterna är oroliga för att på grund av partikelflöden och elektromagnetiska pulser kommer satelliterna i omloppsbana, och, och det finns flera tusen, då, att börja kollidera med varandra och göra jordens miljö till en soptipp under flera decennier. Följaktligen kommer detta sätta stopp för rymdflyg och satellitteknik. Dessutom beräknade amerikanerna, amerikanerna allt detta baserade på sina egna kärnvapenprov 62. De sköt upp en stridsspets på 1,4 megaton ut i rymden och den elektromagnetiska strålningen slog ut en tredjedel av de 24 satelliter som sköts upp vid den tiden och skadade elnätet på Hawaii nedanför sprängplatsen. Och Strålningen som släpptes ut under explosionen omgav jorden i ett bälte i flera månader. Ryska myndigheter har dock aldrig rapporterat karaktären på Kosmos 2553, så allt kan visa sig vara ogrundat. Men det är ju en flaggning ändå, alltså. Vad händer då om man kommer på att nej, men det skiter sig? Vi, kommer inte, vi måste stänga ner. Kommunikationen. Mm. Ja, blir det totalt eller blir det nödsändningar? Ja, vi får väl se. Jag tror inte det blir något totalt. En förutsättning för att göra det här folkbildningsprojektet var att man hade kontroll på Ericsson och Investor väldigt, väldigt tidigt. Annars lär det inte ha gått att jämföra. Nej, det hade inte gått att genomföra det här alls. Mm. Mitt i vanall Vanallenbältet, ja. Mm. Konstigt. Ja, det går verkligen bra för den västerländska hemisfären och samarbete mellan Indien och Ryssland blir allt större. Nu är Ryssland inte bara en stark leverantör av olja och gas till världens största demokrati. Man ska även bygga sex kärnkraftsreaktorer i Indien. Nyheten kom under premiärministern Naranda Narandra Modis besök i Moskva under gårdagen rapporterar CNN. Avtalet mellan Vladimir Putin och Modi är ännu ett bevis på att EUs och USAs sanktioner mot Ryssland på grund av kriget i Ukraina, det går sådär alltså. Ryssland har ersatt försäljningen av olja och gas till Europa med att bli Indiens främsta leverantör. Sen i april i år exporterar man mer till Indien än de tre nästföljande leverantörerna sammanlagt, enligt Economic Times of India. Men avtalet om kärnkraft är faktiskt än mer betydelsefullt. Det understryker Rysslands växande roll som huvudpartner för länder i Asien och Afrika som vill börja omställningen från fossil energi till hållbara lösningar. Ryssland ligger långt bakom USA, och Kina och Europa när det gäller export av teknologi och konsumtionsvaror. Och det man har är råvaror och kunskap om kärnkraft som går hela vägen tillbaka till Sovjettiden. Den expertisen kommer lägligt för Putin. Samtidigt som man säljer olja och gas finns också ett växande erbjudande om kärnkraft. Redan innan Ukraina-kriget var Ryssland inblandad i hälften av alla avtal om att bygga kärnreaktorer världen runt. Just nu bygger man i Kina, Iran, Egypten och, och som sagt Indien. De andra stora säljarna av kärnkraft, USA, Kina och Frankrike, Japan och Sydkorea, står tillsammans för 40 procent sammanlagt, konstaterar Financial Times. På sikt är kärnkraften sannolikt mer lönsamt för Ryssland än fossila bränslen. Det tar upp till tio år att bygga en reaktor och sen ska den underhållas, uppgraderas och i en avlägsning framtid monteras ner. Det leder till mycket långvariga relationer med köparländerna. Ja. Westinghouse kanske vi ska tänka på. Mm. Uh. Toriumreaktorer finns det snart. Ja, vi får väl se. Och jättekonstigt alltså. Det här är totalt oväntat. Vi har ingen aning alls om det skulle komma och bli så här. Och, eh, jag vet inte vem det står här bakom då. Yrke polis heter den, Stefan Holgersson. Och, och vi har ju berättat om det här ledarskapsutvecklaren på Tullverket och de doktorerade samtidigt där på, på Linköpings universitet. Mm. Och hon, den där på Tullverket, hon gick ju sedan till Riksåklagarämbetet. Och, mm. och, och de har ju diskuterat den här situationen rent politiskt i Sverige under många år. Hur alltså, mycket, omfattningen är jag inte klar för mig riktigt, sådär. men att de har gjort det, det vet jag. Mm. Och ja, han, Holgersson alltså är nu mina visselblåsare. Han om grov korruption inom polisen. Tänka dig polismyndigheten genomsyras av vänskapskorruption som inte bara bryter mot grundlagen, den står också i vägen för att lösa flera samhälleliga problem, inte minst den grova gängkriminaliteten. Och, och eftersom den står i vägen, den här korruptionen, för att lösa den problemen med den grova gängkriminaliteten så får man väl nästan säga så här att det låter ju lite grann som att polisen är inblandad i den grova gängkriminaliteten på något vis. Alltså. Det här hävdar alltså forskaren och polisen Stefan Holgersson i en forskningsrapport som skickas in till myndigheten som en visselblåsaranmälan. anmälan. får vi se vad det är med den lagen då. Stefan Holgersson har under en längre tid samlat data till rapporten, ett arbete som gjorts möjligt genom ett vetenskapligt forskningsanslag för att undersöka korruption inom polisen. Vem som har stått för det anslaget, det kan man nästan gissa alltså. Mm. Det hade inte varit möjligt att göra det här heller, utan de på båten så att säga. Eller, mm. Med stacklet på, eller hur man nu väljer att se det. Det han funnit sammanfattar han som något som riskerar att urholka förtroendet för inte bara polisen, utan för hela den offentliga sektorn. Det låter ju som att det skulle kunna vara den djupa staten alltså. Lite så, den här korruptionen. Eller? Ja, jag tror det står här bakom. Jag vet att den står här. Mm. Yrke polis heter den. Mm. Den har stått där med flit faktiskt. Mm. Precis som det här eviga tjatet om den här andra då. Om Tullverket och Riksåklagarämbetet. Ja. Det är märkligt, alltså. måste man ju säga. Hur kan det ha kommit så att det blev så här? Ja. Och, och med det sagt är naturligtvis inte alla poliser dåliga, men, men tillräckligt många för att det ska bli som det är. Och, och det behöver ju bara vara rätt personer så det räcker det är ganska långt, om man säger så så. Mm. Och det är ju bra. Och ni kanske kommer ihåg att jag pratade om det här. och Ja det borde ja, det gör ni ju naturligtvis. Och, och den har ju stått där av en anledning. Och eh, ja, En liten presskonferens med, med statsministern och inte vet jag alltså. Han pratade om att nu måste man integrera det här med samhällsskydd så att de statliga myndigheterna måste samarbeta mer med de privata vinstmaximerande företagen och, och för att de ska kunna fortsätta då med sin vinstmaximeringsverksamhet. Mm. Ja, ja, jag kan tycka att det börjar bli dags att liksom, se det här lite mer för vad det är. kanske. Kulturskådespelaren Stellan Skarsgård riktar kritik mot Nato i en intervju med Bristiska Skagard. Alla är så uppspelta över krig, säger han, då, 73 år gammal. Och, och ja, visst... Och Nu påstår han att Colin Firth och Pierce Brosnan och han då spelar tre bimbos i filmen Mamma Mia. Konstigt, alltså. Mm. Och nu har han porträtterats av The Guardian, alltså. Mm. Och, och han, han drar en lans mot det här Nordic noir, eller Skandinoir som man finner mycket lustigt. alltså. Mm. Och så pratar han om NATO-medlemskapet. Egentligen är Sverige ett land med låg kriminalitet och fredsgivare, Eller så såg det åtminstone ut tidigare. Mm. Ja, nu kan alla se att det är jättekriminellt. Det kanske alltid har varit lika kriminellt, kanske till och med värre. Mm. Det är bara det att nu syns det på grund av att informationsrörlighetsklimatet har förändrats ännu mer. Kommunikationen på horisontalplanet är enormt mycket större än vad den var för, låt säga, 20 år sedan. Mm. Faktiskt. Mm. Nu är vi medlemmar i Nato. Vi har dubblerat vår försvarsbudget, budget, precis som resten av Europa. Alla skriker döda, döda, döda. Alla är så över krig. Uh, den svenska statsministern sitter i stridsflygplan. Uh, Skarsgård, Skarsgård reflekterar också kort över den svenska statsministern och Kristersson och dennes inställning till krigföring. Uh, de sitter i stridsflygplan är den senaste ubåten. De är stolta över ett svenskt raketgevär. Innan skämdes vi över vapnen och nu sätter vi stolthet i det. avsluta Skarsgård. Ja. Oh. Konstigt. Och, och uh, i What Remains, The Confessions of a Serial Killer medverkar också Gustav Skarsgård och den brittiska skådespelaren Andrea Riceborough Eh, Skarsgård, Gustav, alltså, spelar här en mental patient som plötsligt erkänner sig skyldig till mord i en historia som har flera paralleller med fallet Thomas Quick. Filmen har premiär på flera streamingtjänster den 8 juli. Ska jag rabbla upp allting kring quick man också Nej, <laughs> det behövs inte. Ni kan ju det. Jaha. Det är speciellt alltså. Mm. Ja, faktiskt. Och mm. Ja, jag vet inte. Titanica. Ja. Om-båten. Mm. mm. Och sen är med, det med, med sån här. Rött kors på. Konstigt. Ja, det kommer en massa såna här antydningar. Alltså Ships of the World. De, ja, de är misstänksamma, tror jag. Ja. Och markering mot Putin. nato miner i Östersjön. Nu ska man alltså köpa in massor med miner. Ja, Blir det någon bra effekt av det? Ja. NATO-länderna har gått samman här. Och, mm, det behövs för att förhindra en rysk expansion. Vi har nyligen sett Ryssland försöka utöka sina territorialvatten av Kaliningrad. Eh, vi är allihopa väldigt tydliga med att vi inte kommer att tå, eh, tillåta något som säger Boris Pistorius, alltså. Den tyska försvarsministern. Mm. Det är ju konstigt. Mm. Det känns som det trappas upp. Mm. Tror ni för rätt på det i den delen, att det blir ett sånt Scandinavian moment? Mm. Ja... Det, det kanske det blir, alltså. Mm. Konstigt, alltså. Och, och Paul Jonsson skriver på X att Sverige, Danmark, Norge, Tyskland och andra NATO-länder för några minuter sedan skrev under en avsiktsförklaring om samarbete gällande sjöminer. Målet är att utforska samarbetsområden, till exempel vad gäller inköp, gemensam förvaring, logistik och underhåll. Vidareutveckling av miner tillsammans kan också bli ett resultat av den avsiktsförklaring, skriver han. Mm. Ja. Ja, det, ju inte, det ser inte likadant ut som nu. det gjorde det en gång i det här med minrälsarna och, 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 och på minfartygen. Som, riktigt så ser det inte ut idag. Någon s, det är nog mer stealth mode på minutläggningen, om vi säger som så. Alltså. Mm. Ja, ja, det är lite speciellt, alltså. Ett letter of intent i alla fall undersökt, eller åstadkommet i det här sammanhanget, kan man ju... Säger då. Och ja, markering mot Putin. Ja, vad ska vi säga? Mm. Speciellt i alla fall. Kristersson och Biden. Han är imponerad helt enkelt. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det här. Det är liksom bortom bortom alltså. Mm. Faktiskt. Det måste man säga. Och, och Ja, den här Oskar Stenström, Sveriges NATO-förhandlare på sommarpratandet... Alltså. Ja, tajmingen är fel. Det blir särskilt tydligt i Stenströms intro och avslutning. Där berättar han om mötet 2000 med sin sist, sista ledare Mikhail Gorbachev som då beundrade den då nyvalda... Beundrades. Som beundrade den då nyvalda presidenten Vladimir Putin om uttalandena att Sovjetunionen kommer att återuppstå. Det är en historisk inblick som är mer givande än någon annat stycke i den där gedigna Nato-genomgången som Stenström gör. Det kan vara så att det här är planerat för länge, länge, länge sedan. Alltså, det är kanske, ja, nästa var till JFK åtminstone eller kanske. 31 måste de ju ha fattat det med bankerna. Oh. Ja... Man vet ju inte. Pride-rörelsen, RFSL, bland Parenthood... De homosexuella i USA börjar tröttna och säger att inga har gjort så mycket skada som den här bokstavskombinationen. De menar HBQTL, eller vad fan de heter. Mm. För Folk var ju homosexuella tidigare, också. men var kom det här jävla avarten kom ju från Sverige då. The Plant Parenthood, in Mm. International. Sanger. Mm. Negerproblemet. Uh. Gunnar Myrdal. The Negro Problem. Mm. Alltså, det finns ju ingen hejd på hur jävla dumt det här är. Alltså. Men det spårade ju redan då på, på under Gustaf Vs dagar där med Ah. Wallenberg umgicks han med och vår kung ringde till Torsten när kronan blev tung. Rättsröter skandalerna. Mm. Att det var utpressning i svang, det var väl uppenbart. Men kanske var det lite värre bara än att, eh, låt säga, Haijby hade en monark mellan benen. Mm. Tänk om det var så att man redan då hade satt i system att det rörde sig om små pojkar och sånt, naturligtvis. Också. Mm. För det sa väl han... Ja. Äh, oh, Haijby. Nej, det var ju inte det, utan det var Kejnesaffären. Oh. Han sa väl något om det? Att, med att de ägnade sig åt utpressning och grejer. Kanske äh, var det det som Haijby visste. Kurt. Mm. Har han varit så? Det vet ju inte vi. Men han blev inlöst i Tyskland. Notin hade inte så mycket att säga till om. Och... Och de där böckerna, jag hur gick det med dem? Köpte inte polisen om När polisen verkar ha varit, ja, milt uttryckt korrumperad. Och då var ju ändå han då, ja, överståthållaren, ja. Mm. I palatset. Mm. Ja, ja, man vet ju inte riktigt. Faktiskt, konstigt. Eller inte så mycket. Skanska får order värd 2 miljarder vid Slussenbygget. Hur mycket är det byggt där egentligen? Hur mycket vet vi om? Och Finns det massor med saker där? Ja, det är frågan. Har man fått ett nytt kontrakt med Stockholms stad värt 2 miljarder enligt ett pressmeddelande? Och Det gäller ombyggnaden av Slussenområdet i Stockholm och byggnation av och tre tunnlar, finplanering och... samt handelsytor och ledningsarbeten. Epiroc var uppe där. De ligger alldeles nära där. Och... Ja, det är jättekonstigt. Alltså hur mycket tunnlar är det egentligen grävt där? Och, och det vet ju inte vi, för det är hemligt. och Det verkar vara Bergstaten som sitter på det där. Mm. Konstigt, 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 konstigt. Ja. Och... Eh, undrar om det är färdigt före i tid och under budget. Det verkar vara populärt. kanske Ja, det vet man ju faktiskt inte. Ronny, Ronny Gustafsson, det är faktiskt sant alltså. Man, man kan inte vara riktigt säker på den saken. Ryska brottarna bojkottar OS, precis som man beslutade att man skulle få skicka fyra judokas, judoutövare, då, till Ryssland. Mm. Men, men, men eh, inte hela truppen och då sket de i det där. Och nu skiter eh, ryska brottare i det där också. Mm. Jag vet inte fan. Konstigt, alltså. Ja. Det blir mindre skådespel nu, alltså. Ja. ja det blir mindre mat också, faktiskt. Mm. Det verkar som att de gamla gubbarna jag hade där som sa det, att jag kommer få uppleva det här. Ja. NPU-värdet är alldeles tydligt i butikerna. Sködämnena. Så lätt att och Så är det. Mm. Och i USA har man ju stängt McDonald's på flera håll. där. För det är äggbrist. För det har blivit eh, fågelinfluensa. Mm. Är det konstigt? Ja. Märkligt. Mm. Ja... Speciellt, får man väl säga ändå. Och Aramco köper in sig i Volvo Cars gamla motortillverkare. Och, och Det här är ju lite märkligt. Alltså, sa, saudisk investering i svensk fabrik väcker oro. Men, men hur är det där egentligen med, med han primgubben där? Och, vilka eftergifter fick han göra? Jag menar, det är ju kärva tag. Där. Det satt ju alltså sådana som Bandar bin Sultan i, i, i förvar där då. George Bush kompis där. 9 11 kompisen mm. och, och, och frågan är väl liksom om äh, ja, MSB bara släppte ut primgubben utan att, och liksom... Ja. Nu har du suttit här så länge och skämts. Nu får du komma ut. Eller kanske är, är det så att Primgubbens innehav av aktier på svenska börsen kanske ja, egentligen inte är hans innehav längre. Ja. Kanske till och med Investor vet om det Jag vet det hela tiden. Ja, det kan ju vara så. alltså. Mm. Och om det här ska gå att köra i mål över valet då i USA så vill det till att man har kontroll på telekominfrastrukturen där som statsminister pratar så varmt om bankerna och kraftförsörjningen och telekominfrastrukturen. Helt avgörande. Mm. Näringar för det svenska samhället i händerna på enskilda vinstmaximeringsintressen. Ja, och ja, som sagt, Aramco köper in så Världens största oljebolag, Aramco, som nästan helt ägs av saudiska staterna, köpt 10 procent av aktierna i motorföretaget Horse Powertrain. Och det innebär att Aramco också blir delägare i Volvo Cars tidigare fabrik i för förbränningsmotorer i Skövde. Dessutom ingår en, for en forsknings och utvecklingsavdelning i Göteborg. Totalt handlar det om 2200 anställda i Sverige. De svenska deltagarna ingår i det nybildade bolaget Horse Powertrain som startas av bilföretaget Geely och Renault. Kinesiska Geely kan kontrollera bland annat personbilstillverkaren Volvo Cars och har en stor aktiepost i lastbilsföretaget AB Volvo. Ja, där fanns det kineser och nu finns det saudier och... ja. Eftersom flera tillverkare sett ett lägre intresse för elbilar har fokus istället skiftat mot traditionella bilar drivna med vanliga bensinmotorer. Det är just den typen av motorer Horse Powertrain tillverkar. Vilken tur de har! Aramco håller på, det är som att omständigheter kommer till förberedelser nästan här va? Aramco håller också på att öka investeringarna i verksamheter som ligger nära själva oljeproduktionen. Bolaget ju klart att förbränningsmotorer då är ett bra alternativ eftersom de kommer att leva kvar under lång tid framöver. Och de har ju hittat stora fyndigheter eh, som inte pekar på någon sån här direkt beak oil om vi säger som så. Mm. Ledningen för den svenska verksamheten som arbetar i dotterbolaget Aurobay har samma syn, även om det sker en stegvis elektrifiering av bilarna så räknar de med en hög försäljning av förbränningsmotorer under många år till. Alltså. Och ja, Elektrifieringen går inte så snabbt som många tidigare räknar med. Vi ser också att det blir en regional elektrifiering som Mattias Berglund, strategichef på Aurobay i Skövde, till Svenska Dagbladet nyligen. Och, ja, men samtidigt varnar analytiker för att det nya saudiska ägandet utöver det tidigare kinesiska i ett viktigt svenskt fordonsföretag kan få konsekvenser för Sverige. Ja, det kanske är det som är meningen. Man vet ju inte. Jag tror att Donald Trump har med saker att göra, men jag kan ju ha fel. Alltså. Ja, jag har misstaget från början. På allt, alltså. Eller också så har jag inte det. Anna. Sverige har varit rätt godtroget när det gäller investeringar från auktoritära stater. När de köper in sig i vital svensk tillverkningsindustri blir det dock svårare för svenska staten att ha en hållning när det gäller mänskliga rättigheter, säger Bitte Hammargren, Mellanösternexpert med koppling till Utrikespolitiska institutet, en opartisk institution. Ja, ATH. Mm. Saudi kritiseras ofta för brister, brister i mänskliga rättigheter. Landets ledare, MBS, misstänks annat för att spela en roll i mordet på journalisten Jamal Khashoggi som tillhörde vapenhandlarfamiljen Khashoggi som var inblandad i ja, Benghazi Gate till exempel och den här Stevens där och mm, Bagdad och ja, gröna zonen och Mm, Sidney Blumenthal och servrar och, och Hillary Clinton. DNC, Seterich, MS-13, Julian Assange, Marianne Ny och så vidare och så vidare och så vidare. Ja, konstigt hur det kan bli alltså. Mm. Det blir svårare för svenska regeringen att framföra kritik. Ja, men pengarna ska vi ha utan att framföra kritik. Ja. Och de saudiska investeringarna innebär också fördelar för, ja, för HRFs power och svenska delen. Mm. Aramco lägger in drygt 8 miljarder kronor i bolaget och räknar med att bidra till utvecklingen av nya generationers förbränningsmotorer. Tänk, det tror jag är klokt alltså. Mm, jag kan inte hjälpa det. De motorerna ska spara bränsle genom att vara mer effektiva samtidigt som det kommer nya motorvarianter i form av hybrider som delvis går på el eller som använder vätgas och elektrobränslen. Enligt Helene som kommunikationsdirektör på Aurobay räknar den svenska delen med att kunna dra nytta av varandra, att Aramco satsar så mycket pengar på att utveckla e-bränslen, hur motorerna ska det anpassas till dem och så vidare. E-bränslen ska helst tillverkas av grön vätgas så ger då inga ökade utsläpp av koldioxid. Det här med koldioxid och klimatet det är ju som det är alltså. Men, men man får ta en sak i taget här nu. Ja, än så länge är de betydligt dyrare än fossila bränslen. Det är ungefär som när Donald Trump säger att han tycker att Joe Biden ska vara kvar i. Presidentvalskampanjen. Mm. Då är ju Demokraterna tvungna att ta bort här nu då. Mm. Så är det också. Aramco står enligt egna uppgifter för ett av åtta fat olja som produceras i världen. var lite. Bolaget gjorde under 2023 nettovinst på 121 miljarder dollar bara. Det var den näst högsta vinsten i bolagets historia. Året före var vinsten uppe på 161 miljarder dollar. Nedgången var bland annat en följd av det lägre oljepriset. Intäkterna hamnade 2023 på 440 miljarder dollar, en nedgång från eh, ja, 535 miljarder dollar året före. Och ja, vad ska vi säga? Det rullar lite lutar kan vi säga, men ja, det verkar lite futtigt kanske. Och Fastighetsveteranens kritik står idag och, och Riksbanken måste sänka räntan och få politikerna halvera momsen för att få igång byggandet av nya bostäder. Uppmaningen kommer från Hans Wallenstam som också varnar för fler konkurser. Och, eh, vad, vad ska vi säga? Kan det här med skuldmättnaden göra? Vad är problemet i grund och botten egentligen i det här? Det kanske man ska tänka på nu och jag vet inte om jag ska behöva dra skuldmättnadslitanian här igen. Nej, jag tror inte det. Jag skiter i det faktiskt. När det gäller kroppen så börjar ju den här AI historien att närma sig det det här handlar om alltså. Mm. Bröstryggen och vilka konsekvenser det får med sig neråt. När man ser vävnaden börjar dö mer eller mindre upp till. Det är bra. Mm. Faktiskt. Ja, Alexander Karelin kommer upp. och talar om brottningar. Mm. Den där var något konstigt. Han var ju fantastisk, det måste man ju säga. Alltså. En ikon, tycker Garpenborg där. Ja, det håller jag med dig om, Christer, Det måste jag säga, faktiskt. Sen kommer Trängslet upp. En damm. I Älvdalen. Mm. Och Om trängseln skulle det rasa då blir det 18 meter djupt i helvdalen city. Ja. <laughs> ja, speciellt alltså. Finns det mer i dammen än bara betong? Det kan man fråga sig. Alltså. Ja. Och, och tänk de här historiska namnen alltså. Birka Prinsess, ja, prinsessa för Birka och Birger Jarl. Är det någon som vill meddela något, någon som vill säga något? Kanske Rökstenen som vill säga något? Ja, det är jättemärkligt alltså. Mm. Och president Putin, han ja, belönar När andra mord för... Mm. Och inte med vad som helst, utan ja, St. Andrews-orden alltså. Mm. Rysslands högsta? Ja. ja... Jag vet ju inte. Kanske ingen anledning. Det är bara så där. Ja, det, verkar ju alltså, det verkar vara väldigt familjär, familjär stämning i de här Det verkar som äh, att den äh, västra hemisfären är helt äh, ute och cyklar. Och inga för där, inte, tycker Eriksson. Ja, det kan man säga. Ja. och mm. ja, lägger upp länken här på vilket Andrew the Apostle. Mm. Ja, och det här är ju spännande att en plan på att illegalt i, ja, leverera vapen från USA för en kupp i Kuba har om inte gjort så landets inrikesminister meddelat att man upptäckte en terrorkomplott mot Kuba som sponsrades av USA. En kubansk man, bosatt i USA, greps och seglade illegalt till Kuba 2014 sjövägen med skjutvapen och ammunition. Och det var ju ett tag sedan. Men det är konstigt. Dessutom för att skaka stabiliteten hos regeringen på ön fanns det ett nätverk av 32 lokala agenter som stödde, stöddes av gruppen La Nueva Nación. Verksamma i USA. Den amerikanska regeringen underrättades om utredningen men de ansvariga straffades inte. Man lät det gå, alltså? Jaha. Konstigt. Det var ju konstigt. Ja, ja man vet ju inte riktigt. Mm. Och nu pågår det diskussioner här. Ja, och det är klart att Sverige ska tillhöra nato kommande i USA. Ja, det är ju konstigt kanske. Ja. Men då blir det diskussioner om det här territoriet, hur ska delas upp. liksom. Man ligger i Gotland och i förhållande till Stockholm? eller vad man säger, men I Nato-sammanhang alltså. Ja. Det ja, konstigt alltså. Konstigt. Mm. Ja, man vet ju inte vad det blir av det här alltså. Och, och Saudiarabien varnar G7 alltså för att sno de här frysta ryska pengarna. Mm. Ja, det är dags för Hillary att kliva in där och tvärnita MBS alltså. Ja, precis alltså. Och Donald Trump säger att han kommer Ja, åtala valfuskare eh, på en nivå, till en nivå som aldrig tidigare har skådats och, och de kommer bli skickade i fängelse för långa tider, alltså. Mm, lång tid. Och vi vet redan vilka ni är, så gör det inte. De kommer torska ändå, alltså. Men det blir inte mindre. Nej. Men på staten har inget val. De måste ställa till kalabalik. Det finns liksom inget annat. Ja. Och som sagt. Eh, mm. Ungers premiärminister om Ukraina de kommande två tre månaderna. Det kommer att finnas fler offer eh, än under de senaste sex månaderna. Ja, så är det nog. Och han bekräftar att den avgörande striden i konflikten snart börjar. Och Allt kommer att avgöras i, i september. Han beklagar att det inte gick att förhandla med, fram med en vapenvila. Det gick inte att rädda den förlorande sidan från onödiga offer. Nej. Så är det ju. Men frågan är hur onödiga de är. Det ska man väl också vara ärlig och säga. Det är alltså miliser och det är folk som är tagna i fängelserna. Mm. Och, och det går inte att de får gå hem igen. Alltså, nej. Faktiskt. Mm. Ja, vi får väl se. NATO-experten. Toppmötet redan en besvikelse för Ukraina. Ja. ja. Vad ska man säga då? Ja, den verkliga knäckfrågan vid den här konferensen som var då det ukrainska medlemskapet i Nato finns inte med och diskuteras överhuvudtaget. Det är liksom inget, eh, ja. Ukraina är en failed state precis som Sverige. Mm. Och de måste... vad ska vi säga? Spantas om. Mm. Det, det går inte. Skutan Sveak sjunker. Hon har liksom ingen bord, bordläggning. Den sitter löst. Det hänger löst i luften. alltså. Ja, det, det, det blir ingenting av det här. Ja, och man har då försökt anklaga Ryssland för det här med attacken mot civila mål då i Ukraina. Och ja, vad ska man säga? Vem, vem kan det möjligen vara som ligger bakom det där? Mm. Och som vanligt har man då verifierat all militär verksamhet med alltså allt det i, dokumenterat och inspelat och klart liksom. Och, och ja. Det är bara liksom. Som det är och det görs bara mer ty tydligt alltså. Mm. Det här med, med ja. Örnkoll på metern här alltså. Man, man, man... hur ska... ja. De här lögnerna det blir bara larv liksom. Men det måste, det måste, det måste. Det är fler som måste se att det är bara larv. Mm. Allting som är djupa stater nu är larvigt, skrattretande mer eller mindre. Och längst fram står en, en 50 gubbe liksom. Ja, och, och som alltid lyckas få, få, ja. sin fotogenialitet, eller så han lyckas alltid se så konstig ut. Alltså. Mm. Ja, och, och när statsministern talar om den formella staten eller talar om den formella staten som han gjorde i det här talet, vi har pratat om nu, eller tid, tidigare också så här, så förstår Connery som att, att det finns en informell stat också. Ja, ekonomisk makt och såna här grejer. Och, mm. Ja, jag vet inte. Jag fattar ingenting av det där. Alltså. Ja. ja. Och ja. Konstigt. Fortsatt historiskt höga narkotika. Eller stora narkotikabeslag. Ja. Konstigt alltså. Narkotikan är en central inkomstkälla för gängkriminaliteten och så, så länge som efterfrågan finns kommer smugglingen att fortsätta. Säger Bo Bodil Taylor, ställföreträdande generaltulldirektör, enligt pressmeddelande. Ja. Konstigt. De har blivit mycket bättre på jobbet. Väldigt, väldigt, väldigt konstigt. Mm. Och vilka är det som ligger bakom det där då? Vilka är det som alltid har kontrollerat det där? Är Det är ja. Mm. Och, och hur, hur Vad brukar vi säga vad ska vi med dem till? Va? Lite så. Nu visar det sig att polisen verkar inte se jättebra ut. Militären är ju definitivt inte bra ute med sitt pride Det där med politisk militär och polis. Det, det kommer visa sig tämligen misslyckat alltså. Det här med att ha sprungit runt och vimsat i Pride-tåget. Det kommer inte vara, visa sig vara någon succé alltså. Det är också helt säkert. Ja Ja, det är mycket som är undligt, alltså. Och, och eh, fler ska lämna DNA-prov till polisen. Ah. Ska samla in biometrisk data. Mm. Det har de inte gjort redan, förstår ni. Nej. Och användas av automatiserad ansikts och fingeravtrycksjämförelser i Migrationsverkets register över utlänningar. Mm. Det kanske är bra att vi lyckas dokumentera vilka som finns här och inte finns där och vilka som är här i flera upplagor om man säger som så. Mm. Men det kan ju vara bra, kanske. Mm. Ja, det, det blir ju rätt mycket nu alltså. Jan Emanuel åter i S vet jag inte om det är värt att, att säga så mycket om, men det är klart att Jan Emanuel spelar någon form av roll i det här. Det är ju uppenbart. och Historierna bakom det där med Socialdemokraterna och den korruption som föreligger där. Det är också vad det är. Och om Janne Panner ska riva skiten eller vad som nu är tänkt att göra. Ja, det vet jag inte. Men det här med Per Nuder och Göran Persson och hej och hå liksom. Det. Ja, de där hemföreståndarna, han hade två stycken där. Mm. Mil militär bakgrund. Sedermera ah. akademiker. Ah. Dog båda i 45-årsåldern med kort varsel eller kort emellan. Mm. Det där var jävligt konstigt alltså. Ja, ah. faktiskt. Mm. Och, och mm. Och då, han, Sossarna ska bli ett arbetarparti parti, och då tittar han ner från sin lyxjakt med HD där uppe på Flybridge, längst bak. Ja, det är ju klart, alltså. Ja, nu, kan, nu kan svensk åsiktsbildning bli olaglig. Det är mötesfriheten som är ifrågasatt. Men det här skulle ju kunna vara ett inslag av eller ett uttryck för vad som faktiskt förväntas ske i och med det här DCA-avtalet. Det skulle jag nog vilja påstå. Det låter troligt. Mm. Faktiskt. Ja, och, och jag skulle inte se det så mycket som att det sprattlas, utan jag skulle nog se att vi ja, bereder en väg för Herran eller vad vi ska kalla det för, vad ska vara såna och torka i det ökända beslaget. Minns han. I fredags gick polisen en mindre cannabisodling i Sundsvall. Ja, ibland ska man natur säger vem för då? Jo, Henrik Blusi naturligtvis. Och, och den som har skrivit artikeln heter Lotta Golis och, och man tänker vad fan är detta? Alltså. Kommunpolisen Henrik Blusi berättar om cannabisfyndet som gjordes i fredags. Kommunpolisen Henrik Blusi det är en känd typ. Som vi hör. När han inte är fit -polis så är han en annan sorts polis. Och så... och, och Ja. Man kan säga så här att de sammanhangen han förekommer i eh, ja, gör inte att förtroendet för polisen ökar. Och, eh, man kan tänka sig att en sån som Stefan Holgersson vet vem Henrik Blus är. och skulle kunna vara så att Henrik Blus är, han gör så mycket konstiga saker så att det fan vet alltså om inte ja, det spelas som det spelas. Så då. Och, och det var i samband med huset så i en lägenhet som den oväntade upptäckten gjordes så vidare ett annat ärende och upptäckte att det odlades cannabis i hushållet, eh, säger Blusie. På balkongen hittar polisen två stora plantor och drivhus i lägenheten. Det eh, fanns ytterligare ett 20 tjugotal mindre planter. Nu har polisen tagit plantorna i beslag och ska låta bladen ligga på tork för att se vad vikten landar på. Och, och De här kronorna då som innehåller det viktiga, det plockar man bort då- eh, i beslaget givetvis. Ja. Och, och det är därför det är så lätt att bli påverkad i, i beslaget där. och Det känner ju då den tidigare chefen för beslaget, Ulf Wiklund, till. Och jag undrar om inte Ulf Wiklund där, han blev senare passansvarig där. Passkoordinator tror jag det hette i Västernorrland. han och Henrik Blus känner varandra sedan tidigare? Ja, det kanske de gör alltså. Ja. Ulf Wiklund var väldigt duktig i bänkpress förresten polisen där. Mm. Eh, ja, men, men ja, sen var det något strul där också. Så, alltså, men så blev han kommissarie och chef för beslaget och sen blev han passkoordinator. De där passen som ingen hämtar ut förresten. De där personerna som inte fanns verkar som. Ja, jag vet inte. Det är konstigt och, och som sagt, man får inte ta saker. De väger de där en gång i veckan eller om dagen kanske. Så, så vet man att inget försvinner, för, för annars försvinner ju vikten. Och ingen som har blivit åtalad för saker som finns i beslaget har ju någonsin beklagat sig över att mängden eller mindre. Ja men typ alltså. Det är ju liksom. Det måste liksom vara standardförfarande. Man får i alla fall den känslan i alla fall. Det är jättekonstigt. Ja, och, och ligga på tork då i det här nya torkrummet som man lagt miljoner på som Wiklund säger då. De naturligtvis är ungefär lika tokigt ute så man vet ju inte riktigt. Eh, utifrån mängden är det mest troligt att det odlades för eget bruk då, och inte försäljning. Eh, och en man i 50-årsåldern är misstänkt för framställning av narkotika. Han är inte känd av polisen sedan tidigare. Den initiala husrannsakan så ledde cannabisfyndet handla om att en annan person som bor i lägenheten misstänktes i helt annat ärende. Och nu vet inte jag, det hamnar väl i Sundsvalls tingsrätt och, och, och det måste vi gå och överklaga ganska snabbt. Men i, i så fall alltså. Man kanske till och med via riksåklagaren kan få eh, någonting i det här lyft med förtur. Så, så behöver inte man kör det där jävla tjafset i Ja, den lagstiftande församlingen. För det är ju så här nu när, när i USA den situationen när den verkställande grenen vägrar att lyda den lagstiftande lagstiftande delens anmodan eller så att säga krav. Att det verkar ju konstigt att det är just då som Joe Biden vill ha betalt för att kliva av. Alltså. Men det är smartare att göra det efter nomineringen inte går att backa på. Och sen kan man ju lyfta av den och så kan man börja med det här spelet. Men det här är ju alltså enormt tätt i tiden och närmsta, ska vi säga åtta veckor. Det kommer ju vara väldigt spännande i det här. Ja, det är lite speciellt. Och Jag vet ju att det här är lite kul för er. Jag vet att många av er tycker det är roligt. Varje gång att så dyker då Henrik i upp då, och, och det blir liksom 40 kommentarer på direkt. i nu igen alltså. Ja, man själv och Holmes liksom tycker och, och vidare Det är ju liksom lite så här halvkomiskt ju. Ja. Ja, eller också är fitt polis och, och, och snallar eh, tjejernas pengar. liksom. Ja, men vi kan lämna tillbaka dem då. Men hon gick inte att hitta i, i Bulgarien så det gick inte så bra. Men jaha. Mm, jag vet inte. Konstigt alltså. Och Natos generalsekreterare. Ja, vad ska vi säga alltså? Ja. Han erkänner då att Nato och USA är liksom parter i konflikten i Ukraina och att Xi Jinping och Vladimir Putin vill då liksom att USA ska misslyckas i Ukraina och Nato. Ja, det är ju konstigt alltså. Väldigt konstigt. Och när, när Donald Trump då repostar Real CIC eller Commander in Chief och den verkställande makten vägrar lyda den dömande makten. Ja, då vill alltså Joe Biden ha betalt och hanter och Gill. De, de eh, trycker på där, alltså de vill ha smeten, ha in degen. Ja, det där är ju liksom Faktiskt alltså. Ja det är speciellt får man nog säga. Och det är en råtta som är på fritass också. Så, och, och den här har härjat på äventyrsbadet The Reef i danska Fredrikshamn. Och, eh, ja, igår meddelade man att badhuset kommer att hålla stängt en hel vecka. Och det här är jättekonstigt. För, för ett hotell som anordnar de här resor till det här eh, ja, The Reef, då äventyrsbadet. där det, ett hotell som arrangerar det, det, det tillhör Strawberrygruppen. Mm. Alltså, jag vet inte. Jag bara, bara känner liksom att... Vänta, det här. Vänta. Det är äventyrsbad liksom på något vis. Alltså. Eller har jag fattat det fel? Alltså. Ja. Badhuset kommer att hålla stängt en hel vecka. Äventyrsbad. Ja. Det är barn alltså. Mm. Strawberry. Mm, Råttor? Mm. Mm. Nej, vad kan det här vara för någonting? Ja, det kan, inte, det kan ju inte vara Dolph och GV och Aje på lunch bara. Nej. För där finns det ju såna här susningar runt om konstigheter. Alltså. Jättemärkligt. Ja, vi får ju se, alltså. man kan ju inte veta, men man kan ändå känna att det känns lite märkligt. Alltså. Ja, och kan och Kanada eh, släpper 70 plus år gamla dokument som anklagar USA för ja, folkmord och biologisk krigföring under Koreakrisen. Ja. ja. Och fick nästan en, en känd kanadensare Åtalad? Ja... Konstigt, alltså. Mm. Ja, det, det, det är ju speciellt. Och, och fransmännen börjar ju svikta, liksom och säger att ingen som Ingen kan erövra ett land med sju tidszoner som redan har besegrat Napoleon och Hitler. Ja, är det bara sju, då? Mm Ja, Jag vet inte. Ja, det blir nog inte lättare att med fler tidszoner. Det tror jag inte på. Nej. Ja... Och undertecknandet av försvarsavtalet med Ukraina innebär Polens inträde i konflikten. Ja, det är konstigt. Man påminner också om att Frankrike har en skyldighet att hjälpa Polen och krävde ett brådskande stopp för den här galenskapen. Ja, jättemärkligt. Ja, vet man ju inte vad det stannar i. Och, och Orban försöker upp eller förstå kärnan i oenigheten. Mm. Jag vet inte. Ja, nu har han ju senare sagt att det verkar vara svårt det där. Ja, ja vi får väl se. Mm. Lite udda är det faktiskt måste jag säga. Och, och som ni själva märker nu så är det ju liksom en närmast hejdlös flod av stora nyheter som sköljer över oss. Och ovanpå det ska vi då lyckas hantera oss själva. och Jag hade en väninna en gång i tiden som hette Lill-Maja. Hennes farsa var för det finns miljoner historier om det. Eh, och hon sa alltid så klokt hur fan ska man kunna veta vad framtiden har sitt sköte när man knappt kan hålla reda på sitt eget? Liksom? Och, och det är väl lite det där. va? Vi måste bli mer intellektuellt emotionellt orienterade. Vi kan inte vara så primitiva i vår känslostyrning, helt enkelt. Vi måste höja oss lite grann och med det, kära vänner, så ja, Fantastiskt. Fantastiskt att få göra det här tillsammans med. Ni är fantastiska. Det kommer bli en fantastisk sommar och en fantastisk höst. Med det önskar jag er det allra bästa, nämligen en trevlig pig lördagskväll. Så hörs vi senast på fredag.